Jag heter Stefan Isell och jag är historiker och jag är universitetslektor i historia vid Malmö högskola och är också verksam vid Lunds universitet. Och du ska hålla ett föredrag här ikväll som handlar om Möllevångskravallen 1926. Kan du berätta lite kortfattat om det? Ja, det hela bygger på en bok jag skrev för ett par år sedan, min avhandling, och det handlar om arbetskonflikter i Sverige under mellankrigstiden, våldsamma sådana. Och själva poängen är att jag vill nyansera bilden vi har av Sverige som ett skötsamt land där man inte bråkar. Finns det några paralleller att dra från din avhandling och till Möllevångskravallerna då till saker som har skett nu? Absolut. När det händer saker idag, som händelserna i Husby 2013 till exempel, där vi har stora demonstrationer och konfrontationer mellan demonstranter och polis och sånt där, så blir det ju en samhällsdebatt. Samhällsdebatten har tenderat att handla om att ja, men så här går det inte till i Sverige. Här är vi ju skötsamma, här bråkar vi inte och sådär. Och det gör ju att de här händelserna, den typen av händelser, definieras utifrån den politiska sfären. Vilket är problematiskt. Tittar vi tillbaka så kan vi säga att rösträttens genomförande till exempel var ett resultat av politik på gatan. Lika mycket som det var en del av den institutionella politiken. Så det här är en viktig del av det politiska fältet. Men när det utdefinieras som något annat än politik, då blir det problematiskt. Och tittar vi på Husby till exempel, de som agerar där och demonstrerar betraktas som något annat än politiska subjekt. De är politiskt omedvetna, de är ligister och så vidare. Och genom att definiera ut dem så tar man också bort legitimiteten i det de säger. Och genom att visa på att svensk historia präglas av konflikt lika mycket som konsensus och samförstånd så kan man nyansera den här bilden. Så vi tänker på politik idag och på politik utanför de institutionella ramarna präglas av samförståndstanken. Den här samförståndstanken är någonting som har skapats, som har konstruerats under 1900-talet. Och präglar vårt tänkande idag. Vi måste på något sätt försöka bryta ner det och nyansera det. Du forskar inom historia. Varför är historia ett intressant ämne, tycker du? Därför att historia kan ge perspektiv. Jag har funderat en hel del kring det, att historiker rent generellt ganska lite förekommer i samhällsdebatten och så vidare. Vi är väldigt måna om att ha liksom, vi säger ingenting utan har underbyggt det väldigt noga. Så det gör att vi kastas inte in i samhällsdebatter och så. Som Husby till exempel så det fanns ingen historiker som uttalade sig där. Vilket var väldigt märkligt egentligen, för vi har en stor kunskap om sådana händelser tillbaka i tiden och det finns paralleller att dra och så vidare. Men vi vill liksom hålla oss tillbaka. Det handlar om att historia handlar om att återskapa ganska komplexa kontexter, att försöka återskapa ett förflutet och göra det väl underbyggt. Sociologer och statsvetare, de kastar sig ut och säger saker och sådär. Men historiker vi vill gärna ha underbyggda. Det gör att vi forskar och är ganska noga på det vi säger och så vidare. Men vi har saker att tillföra. Och vi kan ge perspektiv, vi kan nyansera, vi kan jämföra då och nu. Och ha en kunskap och en förflutenhet skapar också en förmåga att handla i nu. Och det påverkar ju också hur samhället ser ut i framtiden. Och genom att på det här sättet då nyansera bilden av Sverige och svensk politik och säga att politik kan vara annat än det som händer i riksdagen, det som händer i stadsfullmäktige. Politik är också det som händer på gatan. Så skapar det också en möjlighet att handla. Det skapar också politiska subjekt och de kan också vara betydelsefulla. Vad tror du det beror på att ni inte hörs media så mycket, ni historiker? Ja, jag tror att det handlar om att vi vill inte säga någonting utan att ha tänkt väldigt noga på det. Historiker grottar ner sig liksom i det förflutna, vi vill underbygga det vi säger. Och hela vår vetenskap handlar om att liksom göra sådana komplicerade kontexter, medan sociologer till exempel... Det handlar ju om att göra liksom generaliseringar. Och det är ju väldigt bra när man ska uttala sig snabbt. Sådär, va? Men historiker gör inte det. Då blir vi lite fega när det gäller att delta i samhällsdebatten. Avslutningsvis. Håller du på med något nytt projekt just nu?
Jag håller på med många olika projekt. Jag har alldeles för lite tid att forska egentligen, men jag fortsätter ju. Jag skriver om det här i olika perspektiv. Det kommer en bok nu i vår om det bråkiga 1900-talet. En antologi med flera olika historiker som ger olika perspektiv på svenskt bråkigt 1900-tal. Polishistoria skriver en hel del om. Jag berör en del i det jag ska prata om idag. Men jag har forskat en hel del om polisens kulturhistoria, om polisens sociala situation i det tidiga 1900-talet. Och vägen från polisen som ganska vänsterorienterad i tidigt 1900-tal till väldigt högerorienterad på 30-40-talet. Och det faktum att många svenska poliser var nazister. Det låter väldigt spännande. Stefan, tack så hemskt mycket. Varsågod. Sådär. Det är jätteroligt att vara här, ska jag säga. Och det är jättekul att ha en sån här liten hängiven publik också. Så att ni är hjärtligt välkomna. Och jag heter ju Stefan då. Och jag är här med ett uppdrag. Jag ska prata om en bråkig svensk politisk kultur. Och jag kommer göra det utifrån en bok jag skrev för ett antal år sedan nu, som handlar om Möllevångskravallerna i Malmö. Och då är vi ju väldigt nära Möllevången i alla fall, och händelsens centrum när vi befinner oss här. Vi kör igång. Och jag ska säga det från början att har ni frågor under vägens gång, så är det bara att räcka upp handen eller skrika till någonting, så stannar vi till och tar det. Men låt oss börja. Det ni ser på bilden, det är en grupp arbetande män ifrån 1920-talet. De är alla arbetare på en fabrik som låg på Möllevången som heter A.V. Nilssons fabriker. Fabriker i plural, det var nämligen en barnvagnsfabrik och en korgmöbelsfabrik. På ett sätt så finns de här fortfarande kvar. Om man har barn så kanske man har åkt med en Brio-barnvagn. Bröderna Ivarsson i Osby köpte nämligen upp av Nilssons fabriker lite senare på 60- eller 70-talet. Och därmed finns de här arvet kvar än idag. De ni ser här, det är inte hela arbetsstyrkan. Det är de som är träarbetare och korgmakare på fabriken. Och de hade en alldeles egen fackförening. Tre industriarbetarförbundet tillhörde deras fackförening. Och när man ser bilden här så kan man ju tro att det såg ut så här i Malmö. Att det bara var män som arbetade. Men så är det verkligen inte. Utan Malmöindustrin var uppdelad utifrån en kvinnosektor och en manlig sektor, där männen framförallt arbetade med träindustri och metallindustri och tung industri, och kvinnorna jobbade i konstruktionsindustri. Men tittar vi på åren kring 1920, så var 48% av alla industriarbetare i Malmö kvinnor. Så nästan lika många kvinnor som män arbetade i industrin i Malmö. Men träindustrin var manlig, och arbetsstyrkan på Nilssons fabriker bestod i stort sett uteslutande av män. Och unga pojkar som ni ser här på bilden. Det som är speciellt med de här, det är att de här arbetarna, de gick ut i en strejk under sommaren 1926. Så det som är speciellt med den här strejken, det är att det är en av de längsta strejkerna i svensk historia. Den varade i över 2,5 år. Så det var en väldigt långvarig strejk och väldigt konfliktfylld strejk, och drevs även våldsam sådan. Det i sig är inte unikt, för vad jag kommer att säga här idag, det är att tiden här kring 1910, 20 och 30-tal var väldigt konfliktfylld och delvis också våldsam. Någonting man kanske inte riktigt tänker sig idag, när vi har just bilden av det skötsamma samförstånds Sverige omkring oss. Det finns en av de här arbetarna
som står, nu ska jag röra mig fram till bilden här. Han heter Wilhelm Jönsson och han kommer att vara död innan det här året är slut. Nu hoppar vi fram lite tid. Det här är en teckning som jag hämtar från en svensk tidning. Och det är Folkets Dagblad Politiken som är en vänstertidning den här tiden. Och det är från den 26 november 1926. Och nu har den här strejken, den här arbetskonflikten på Ove Nilssons fabriker varat sedan sommaren. Och som ni ser på bilden här så händer saker. Det är dramatik på Malmös gator. Inbördeskriget i Malmö arbetarkommun, säger den här bilden. Har nu utvecklats dithän att den socialdemokratiska borgmästaren låtit de socialdemokratiska poliserna misshandla socialdemokratiska arbetare, medan dessa kommer så långt under kommunistiskt inflytande att de demonstrerat mot strejkbrytarsluddret. Här öppnas själva konflikten upp och vi ser att det händer saker här och det finns olika parter, olika aktörer i den här konflikten som agerar, där man från politiskt vänsterhåll går till ganska hårt angrepp mot den socialdemokrati som vid den här tiden styr och ställer i Malmö och gudbevars de socialdemokratiska poliserna. Man kan ju ägna tid åt att tolka bilder och sådär. Hur ser man att det är socialdemokrater? De är tjocka. Det är vänsterns nidbild av socialdemokraten som tjock och framgångsrik och sådär. Skor sig på de andra arbetarnas bekostnad. Och det här är liksom vänsterpropaganda då naturligtvis, men det är ju liksom den gängse bilden av socialdemokraten i skämtpressen under mellankrigstiden. Och som ni ser så är ju också poliserna tjocka, vilket i sig är en nidbild av poliser, men det här ska också symbolisera att det just är socialdemokratiska poliser. Och det här kommer jag att återkomma till. Jag ska säga bara någonting kort. Jag har ju ägnat många år åt att forska i det här fältet, inte bara kring mullvångskravallerna här, utan jag har studerat sociala konfrontationer som jag talar om under både 1800-tal och 1900-tal och faktiskt i det tidiga 2000-talet också. Allt från Husby-händelserna 2013 tillbaks till hungerprotester på 1800-talets mitt har jag skrivit om. Och jag tillhör ett internationellt forskningsfält som man kallar för Contentious Politics Studies. Och det handlar om att lyfta fram detta med vad politik är. Och att politik inte bara handlar om det som äger rum innanför de institutionella politikens ramar i riksdag och departement och sådär, utan politik kan också äga rum på gatan. Och med just contentious politics, det är ett svårt begrepp att översätta till svenska, men man menar att det handlar om att ställa gemensamma krav och agera utifrån de här gemensamma krav mot någon annans intressen. Och när detta händer så är det ofta så att staten på något sätt är inblandad. Antingen så riktas ju ilskan mot just staten eller också finns de där i form av ordningsmakt och så vidare. Därför får vi contentious politics. Själva temat för de här två föreläsningarna som ska äga rum här under våren är ju också politisk kultur. Och på hemsidan så kan man läsa att, som gör reklam för den här kvällen då, så kan man läsa att politisk kultur handlar om människors attityder och värderingar i förhållande till politiken och hur de tar sig uttryck i konkreta handlingar. Och det är en väldigt bra definition som jag kan ställa mig bakom helt och hållet. När jag pratar om detta med politik så
kan man dela in politik i olika delar. Och jag arbetar med två stycken begrepp, avgränsad och överskridande politik. Där den avgränsade politiken handlar just om politiken, den institutionella politiken. Men att vi också har en överskridande politik när det politiska fältet breder ut sig utanför de här institutionella ramarna till att bli en gatans politik eller något sånt. Och kommit till frågan om hur vanlig är den här typen av politik idag? Hur pass vanlig har den varit i det förflutna och hur ska man förhålla sig till den? Och bara för att ta två exempel, så två stora händelser som har funnits i vår närhistoria är ju dels det som hände i Husby 2013 med stora demonstrationer och kravaller när polis går in och agerar repressivt i Husby i samband med ett polisingripande som spårade ur, och Göteborgs händelserna 2001 i samband med EU-toppmötet med stora demonstrationer och våldsamma konfrontationer mellan demonstranter och polis. Det här är ju två exempel på rätt stora omfattande händelser, men visar också på att det förekommer i vår samtidshistoria. Och något kort kan man säga att när det blir sådana här händelser så äger det nästan omgående rum en kamp om tolkningsföreträde kring de här händelserna. Kring vad som är rätt och vad som är fel, vad som är politik och vad som inte är politik. Där det finns aktörer som har en betydande makt att sätta dagordningen. Media inte minst, men även politiker och samhällsdebattörer, ordningsmakten i sig och naturligtvis de som demonstrerar. Och bilden vi får av sådana här händelser, inte minst den som kommer ut i media, är ju en sån här tolkning av det som inträffar. Och här kan man säga att ganska ofta så finns det en sån tolkning som trädde fram där man just hävdar att det här inte är politik. Det här är inte någonting som ska äga rum i en demokrati överhuvudtaget, utan det är någonting som är apart från det politiska fältet. Och därmed har man också rätten att då tillskriva de som agerar i en överskridande politik, som jag skulle definiera som politiskt omedvetna. Man vet inte hur man beter sig i en demokrati. De kan till och med definieras som legister eller kriminella och så vidare. Vilket är ett problem i sig. Men det här bottnar i ett förhållningssätt till det här fältet och till det här fältets historia. Och det är ju helt rätt att Per T. Olsson har skrivit en bok om den svenska kompromissinriktade samförståndspolitiken. Den samförståndsanda som ska ha präglat Sverige under större delen av 1900-talet. Och menar en del ända så långt tillbaka som till 1500-talet och Gustav Vasas tid. Och ett nyckelbegrepp här för att förstå den här bilden är just den svenska modellen, som ju används av alla politiska grupperingar egentligen. Fredrik Reinfeldt har varit väldigt mån om att tala om den svenska modellen och så vidare. Men i grund och botten så är det ett begrepp som ofta används för att beskriva det svenska 1900-talets historia. Med tre närliggande men trots allt separata betydelser. I en väldigt snäv mening så menar man med den svenska modellen ekonomiskt samförstånd mellan arbete och kapital. Det säger att man kommer till en samförståndslösning på den svenska arbetsmarknaden som gör att det går från ett läge i tidiga 1900-talet med väldigt många konflikter och strejker och sådär, till en situation i den senare delen av 1900-talet som präglas av arbetsfred. Men man har också talat om det här i form av politiskt samförstånd mellan den ideologiska högerkanten och den ideologiska vänsterkanten, att man kan nå politiska kompromisser i Sverige. Vilket under perioder i historien har varit helt avgörande.
Men sen används också den svenska modellen i en väldigt bred betydelse. Det säger att handla om det svenska välfärdssamhället i stort. Och framförallt en del av det svenska välfärdssamhället som de brukar benämna för folkhemmet. Har sitt ursprung egentligen i 1800-talets nationalromantik. Men som användes väldigt skickligt under mellankrigstiden av Socialdemokraterna för att visa på en politisk utopi. Och folkhemmet i Per Albin Hanssons version som han lyfte fram i sitt berömda folkhemstal från 1928 handlar om att vi ska överbrygga klasskonflikterna i det svenska samhället och gemensamt bygga ett välfärdssamhälle. Och det kom att sätta ramarna för den socialdemokratiska politiken från det sena 1920-talet och framåt. Också en liksom viktigt begrepp i det framväxande svenska välfärdssamhället. Den har sin bakgrund i det socialdemokratiska partiet och det faktum att Socialdemokraterna sitter vid makten utan avbrott i stort sett från 1932 fram till 1976. SAP har ju suttit vid makten redan tidigare. Den första regeringen i Sverige med socialdemokratiska representanter kom redan 1917 och så har vi 1920-tal som är väldigt många olika regeringsbildningar som efterträder varandra fram till 32 då vi når en politisk stabilitet i och med att Socialdemokraterna går starkt fram i valet och sen gör upp med Bondeförbundet och får en stabil majoritet i svensk riksdag. Och det som är viktigt här är att tanken på ett svenskt folkhem som bygger på en samförståndsidé kopplat till det socialdemokratiska maktinnehavet har också gjort att det här kunnat realiseras. Och samtidigt som det här, man gör detta då, och det kommer ju till uttryck i saker som Saltsjöbasavtalet från 1938 och sådär, så etablerar man också en berättelse om svensk historia som är samförstånd. Och den här berättelsen som vi fortfarande idag använder oss av. Problemet blir att den här berättelsen ofta får ta överhanden och vi har en berättelse om modern svensk historia där allt är samförstånd och konflikter inte finns. Och då blir det problematiskt. Så nu är vi på väg mot Möllevångskravallerna. Vi har en liten bit kvar. Och jag måste säga någonting om arbetskonflikten innan vi går vidare. Arbetskonflikten innehåller flera olika delar. Det är ju olika parter som strider. Där arbetare har strejken som ett sätt att bedriva den här kampen på. Tillsammans med andra som blockad, boykott och sådär. Så har vi den andra parten, arbetsgivarna, som då har sina metoder att bedriva den här kampen på. Lockout. Och vid den här tiden, det kanske viktigaste vapnet av alla, strejkbryteriet. Strejken för oss idag är någonting ganska inramat, institutionaliserat. Det finns tydliga lagar och regler för vem som får strejka och när man får strejka och så vidare. Så var det inte i det tidiga 1900-talet. Då var det hela det här området Vilda Västern. Går vi tillbaka till 1800-talet, då var strejken någonting förbjudet. Och sakta men säkert när vi får ett framväxande samhälle som industrialiseras och så vidare så kommer strejken att bli allt mer betydelsefull som del för hur man bedriver kamp från arbetarrörelsens sida. Och sakta men säkert så kommer strejken att börja tolereras. Och det är där vi befinner oss på 1920-talet. För att senare sen institutionaliseras och bli det sätt man ska agera på inom vissa givna ramar. Men 1920-talet så finns inte de här ramarna och kampen bedrivs från både arbetare och,
och arbetsgivare ganska hårdhänt. Och här blir det bråkigt. Och här blir det delvis också våldsamt. Så. Nu är vi tillbaks till Mullevången och av Nilssons barnvagns- och korgmöbelsfabrik. Ja, det här är en ganska dålig bild. Men längst ner till höger så ser ni hästlasset där. Om man tittar lite noga så ser man att det är ett lass med barnvagnar av korg. Och har man sett gamla filmer där man går runt med så här klassiska barnvagnar så är chansen ganska stor att det är barnvagnar från A.V. Nilssons fabriker i Malmö. Det är ett ganska stort företag med runt 120-130 anställda, någonting sånt där. Och det är ett exportföretag som man exporterar barnvagnar till en stor del av Europa och faktiskt även över Atlanten till Nordamerika. Och A.V. Nilssons fabriker har funnits när vi är framme i 1920-talet ett antal decennier. Och har flyttat i det sena 1800-talet ut från Malmös mer centrala delar till stadens ytterkanter. Syns den här kartan? Ser ni den? Ja. Det är en bild på det som senare kommer att bli Mullevången. Eller kvarteret. Stadsdelen Mullevången. Mullevången är det redan, men det är bara åker här ute. Och det ni ser här. Är A.V. Nilssons fabriker. Så fabriken låg här ute långt innan staden nådde fram hit, kan man säga. Och det ni ser här runt omkring här. Det är Frans Suels jaktpark som låg belägen här. Som senare kommer att bli Folkets park. Och det är ju så här att under loppet av 1800-talet kom Malmö som stad att förändras i grund. Malmö år 1800 har ungefär 5000 invånare. Och en ganska liten provinsiell handels- och sjöfartsstad. Men under loppet av 1800-talet och framförallt under de senare decennierna av 1800-talet så kom Malmö att förändras. Och det som händer här är ju det vi kallar för industrialiseringen som sätter in. Malmö växer fram som en modern industristad. Och man brukar säga att den industriella revolutionen har slagit igenom med full kraft i Sverige kring 1920. Och då ser ni också att Malmö har växt då från cirka 5000 invånare år 1800 till över 100 000 invånare 1920. Och det säger sig självt att en stad som växer så kraftigt kommer att förändras i grund. Malmö år 1800 är staden innanför broarna egentligen. Och när folk börjar flytta in till stan på grund av att landsbygden är under omvälvning och människor söker sig in mot städer och utanför Sveriges gränser. Så räcker inte den här ytan till, utan staden kommer att växa fram som ett lapptäcke. Runt om Malmö växer nya stadsdelar fram. Och de stadsdelar som växer fram är ju stadsdelar för de här nyinflyttade människorna. De ska bli den framväxande arbetarklassen. Och därmed blir det också utpräglade arbetarstadsdelar. Och här har vi tidiga stadsdelar som Lugnet som växer fram under andra halvan av 1800-talet. Mullevången växer fram i 1800-talets allra sista slutskede kring sekelskiftet 1900. Mullevångstorget var färdigt 1905. Om man ska säga någonting kort om Mullevången så var det ett väldigt fint område, för det var en arbetarstadsdel. De tidiga arbetarstadsdelarna som Lugnet till exempel var det fanns dåliga bostäder, dålig hygien, inga avlopp och så vidare. Det var fullständigt vidriga bostadsförhållanden faktiskt.
Men Mullvången är någonting annat. Det är en liksom modern arbetsstil som växer fram. Och det gör ju också att Lugnet har vi inget spår av idag egentligen. Det är ju rivet och ombyggt i samband med miljonprogrammet. Men Mullvången finns kvar. De husen som ligger runt Mullvångstorget är ju de husen som byggdes där sekelskiftet 1900. Men det är utpräglade arbetare på städer som vi ser runt Mullvången. Vad som händer här också, det är att makten i staden skiftar under 1800-talet. Socialdemokratin etableras tidigt i Malmö och får makten i Malmö redan innan den allmänna rösträttens genomförande. Och när vi når 1920-tal så har Socialdemokraterna en fast hand om politiken i Malmö. Och den framväxande socialdemokratiska arbetarrörelsen kom att etableras i 1800-talets sista decennier. Och man kom också få sina egna institutioner som Folkets hus och Folkets park och den kooperativa verksamheten och så vidare vid den här tiden. Och när Malmö växer så är kanten av Malmö just vid Mullvången, och det är där också som man får sina Folkets hus och Folkets park. Och det här är en bild från Folkets park tagit ut. Och Folkets park var ju eller kommer bli i alla fall ett område för nöje och rekreation, men framförallt så är det ju en plats där man håller sina politiska tal och möten och så vidare från socialdemokratiskt håll. Och här ser ni huvudingången, vid den tiden i alla fall, in till Folkets park. Och om ni tittar på bilden här så ser ni till vänster skorsten som sticker upp där. Och det är Ove Nilssons fabrik. Så den här fabriken låg alldeles in till huvudingången till Folkets park. Och det här kom att bidra till att konflikten blev så infekterad som den blev. För när strejken bröt ut sommaren 1926 så dröjde det bara en vecka tills arbetsgivaren kallade in strejkbrytare. Och strejkbrytarna, de kom från hela landet. Jag har hittat en hel del av dem i polisens material från Malmö. Där de uppger vilka de är och var de kommer ifrån. Så de kommer från hela landet. En del kom från Norrland, en del från Mellansverige och så vidare. Hit för att arbeta på fabriken under strejken. Det är det en strejkbrytare gör. Tar arbete när det pågår en arbetskonflikt och fortsätter att bedriva den verksamhet som arbetsgivaren driver. Medan de ordinarie arbetarna är i strejk. Och det var svårt att hitta lokaler till de här. Och de kom till stor del i alla fall att inhysas i fabriken. Man fick ett logement på fabrikens andra våning, så de kom att bo där dag ut och dag in så länge strejken varade. Och strejken varade som sagt i 2,5 år. Och strejkbrytarna var inte populära ifrån den breda allmänheten av arbetare i Malmö, för att de i arbetarklassens ögon så var de ju klassförrädare. Många av dem kom själv från arbetarklassen eller lägre medelklass. Men av olika orsaker så tvingades man ta det här arbetet. Men de kom att utstå spott och spe så fort de rörde sig utanför fabrikslokalerna. Det finns gott om exempel från sommaren och hösten 1926 där polisen får gripa in för att rädda undan strejkbrytare som rör sig ute på Malmö gator från upprörda Malmöbor kallar dem saker och slår dem och sparkar på dem och kastar hundskit på dem och bussar sina hundar på dem och gamla tanter som slår dem i huvudet med paraplyer och sådana saker. De var inte populära och var i stort sett jagade så fort de rörde sig i arbetarstadsdelarna i Malmö. Då ska vi se om jag kan hitta tillbaks till tråden här. Strejkbrytarna var som sagt inhysta här på fabriken.
Och när de rörde sig ut på gatorna så fick de utstå spott och spe från de delar av arbetarklassen som man träffade på. Ja, det här är en till karta. Här nere ser ni Möllevångstorget. Här går Bergsgatan upp. Och Avenyns fabriker ligger på Möllevångsgatan längst upp mot Folkets park. Den stora öppna ytan till höger där det är Folkets park. Så det är de områden som Mikael kommer att prata om kommer att utspela sig. Ja, som sagt, det var ganska konfliktfyllt i samband med strejken på Aven Nilssons fabriker. Vi har konflikter här, bråk, slagsmål mellan strejkande arbetare och strejkbrytare där liksom arbetar allmänheten i Malmö ställde sig på den strejkande sida, såklart. Och det här var inget unikt. Det pågick liknande konflikter runt om i Sverige den här tiden. Sverige var världsledande när det gäller arbetskonflikter. Och vi har ett antal sådana här under 1920-talet och 30-talet som blir riktigt stora och våldsamma konfrontationer av där människor faktiskt stör och så. Så att det är en del av tidsandan här med klassmotsättningar just på arbetsmarknaden. Just den här bilden är hämtad från kommunalarbetarstrejken i Malmö 1908. Där ni ser att man kallat in både militär och polis för att upprätthålla ordningen. Och inte minst när man kallar in militär så blir det ofta våldsamt. Militären har lätt att ta till våld. Och då blir det ofta skador och dödsfall. Och då har vi Ådalshändelsen 1931 som det kanske främsta exemplet. Men det är egentligen bara toppen på ett isberg. Om vi ner och tittar så finns det många sådana här liknande konflikter under 1920-talet och det tidiga 1930-talet. Även efter Ådalshändelserna. Bilden är från Renhållningsverket. Jag vet faktiskt inte exakt var i Malmö det låg den här tiden. Det vågar jag inte säga. Nej, det kan jag inte riktigt säga. Så, när vi kommer fram till november 1926 så har den här strejken då på Nilsson Viker pågått sen sommaren. Och under hela den här tiden så har det pågått bråk mellan strejkbrytarna inne på fabriken. Här, på den här bilden ser ni Möllevångsgatan så sträckning här. Och fabriken ligger på höger sida. Här. Och Folkets park är ju liksom därifrån fotografen står bakom ryggen på fotografen. Och det har varit så mycket bråk här utanför fabriken att polisen har sett sig nödvändig att upprätta en särskild patrullering kring fabriken. Man har poliser här dygnets alla timmar som går vakt runt fabriken för att skydda strejkbrytarna och stoppa bråk helt enkelt. Och som sagt, polisen får ingripa åtskilda gånger när det uppstår sådana här slagsmål och så vidare ute på stan med strejkbrytarna ute och rör på sig. Så det är en ganska konfliktfylld situation och de här konflikterna ökar under hösten. Det blir tätare och tätare och allting blir mer tillspetsat. Tills vi kommer fram till den 10 november 1926. Det är Mårtens afton. Och på Folkets hus så har Socialdemokraterna i Malmö anordnat en Mårten Aftons bal för sina medlemmar i Malmö. En stor tillställning som drar mycket folk. Och vinsten från den här balen går till att stödja de strejkande på Nilssons fabriker till deras strejkkassa. För redan nu har ju strejken pågått sedan sommaren och det är en svår situation för de som befinner sig i strejk. Wilhelm Jönsson är ju en av de strejkande på fabriken och när kvällen blir natt så ber han sig hem från den här festen.
Han har sällskap med sin, en släkting en bit på vägen, så skiljs de åt ungefär vid den här platsen. En stund senare så kommer en annan person, en ung man som har varit på samma bal på Folkets hus, och han bor här på Mullungsgatan, så han anländer lite sent på natten och är på väg in genom sin port. Då hör han att det kommer någon går här på vägen upp mot kameran här i bilden då. Och han vänder sig om och tittar och han känner igen den här personen som kommer att gå. Det är en av de här strejkbrytarna som finns inne på fabriken. Han heter Nils Persson. Och Nils Persson, han är i Malmö i den här tiden en ganska ökänd figur. Han är ju en strejkbrytare då. Han har varit strejkbrytare på fabriken i stort sett sedan arbetskonfliktens första början. Och han är en känd bråkstake. Han är med i ganska många intermesson under sommaren och hösten här. Där det har varit bråkigt och våldsamt och så vidare. Och han kommer gående här längs med bilen högra gångbanan. Och han går ganska fort. För Nils Persson är ensam och det är natt. Och han har varit på en privat fest. Och han vet att om det kommer några sympatisörer till de strejkande. Eller om det finns strejkvakter här. Så är det en stor risk att han råkar illa ut. Han springer här upp för gatan. Och det här, ser den här personen på väg in i portgången. Det här vet vi för att allt det här finns i polisrapporterna sen. När Nils Persson, den här strejkbrytaren, kommer då en bit upp på vägen här så dyker plötsligt upp en person ur den portgång som där han stått och gömt sig. Och går upp bakom Nils Persson och ropar någonting i stil med "god kväll" väldigt högt. Och liksom verkar vilja pressa in den här strejkbrytaren mot husfasaden. Och Nils Persson, den här strejkbrytaren, han reagerar uppenbarligen instinktivt. Han vänder sig om, höjer näven och slår ett kraftigt slag bakåt. Mannen då som dyker upp från den här portgången, han ramlar till marken i en skur av gnistor. Han har haft en pipa i munnen som har brunnit och så att han ramlar omkull. Nils Persson fortsätter, springer in på fabriken och i säkerhet. Och efter bara en kort stund reser sig den här mannen från gatan, plockar upp sin pipa och sin hatt som har tappat i fallet, och så ger han sig hemåt. Och det här hade ju kunnat vara vilken som helst av de här intermesserna som ägt rum under sommaren och hösten. Ingenting ovanligt i sig. Problemet är inte bara att den här mannen som föll omkull, han heter Wilhelm Jönsson, det är han som jag visar på bilden här framför. Dagen efter så blir han sjuk, han är på sjukhus och en vecka han död av en hjärnblödning. Plus tar vi en situation då den här konflikten har utvecklats i något helt annat. Och som en reaktion på detta så blir det stora demonstrationer utanför fabriken. Tidningen Arbetet skriver om det som har hänt. Ganska snart så får man ju polisen genomför förhör och man leder ut vad som har hänt och det finns vittnen och så vidare. Så att Nils Persson pekas ju ut som skyldig till detta våld. Och hans namn slås upp stort på tidningen Arbetets första sida. Arbetet är ju den socialdemokratiska tidningen i Malmö. På första sidan står det: "Korgmakare Wilhelm Jönsson är död. Den skyldiga är strejkbrytaren Nils Persson." Och Nils Persson han köper tidningen Arbetet när han är ute och kör med fabrikens lastbil. Han befinner sig på centralstationen och han slår upp första sidan och ser sitt namn där och inser att jag måste ta mig till en polisstation fort, han säger, en död man. Så han kastar sig in i bilen och ber sig till närmaste polisstation och säger: "Det är jag som är Nils Persson, snälla lås in mig." Och det gör de. Och de håller förhör med honom och ganska snart så han försöker ju prata sig ur det här, men ganska snart så har de två kriminalpoliser som förhör honom kom fram till att ja, men han var där och han gjorde det här. Och han erkänner att han har utdelat det här slaget också. Att han uppger sig att han var rädd för sitt liv. Han hade innan han kommit försökt gå in andra vägen på fabriken. Och där hade han kommit på strejkvakter som han ville undvika. Och så hade han gått för att komma in bakvägen via garaget. Och då hade det här hänt. Så att ja, han hade gjort det här. Och det blir stora skriverier i tidningen, både i Malmö och nationellt. För det här är ju liksom en del av den
kamp på arbetsmarknaden som förs nu mellan arbete och kapital, och det är kanske den viktigaste frågan här under mellankrigstiden. Allmänna rösträtten var en sån viktig fråga på 10-talet, men det är ju klart, vi har allmänna lika rösträtt, och mellankrigstiden präglas av konflikter på just arbetsmarknaden. Och i Malmö så har vi en väldigt polariserad situation mellan höger- och vänsterpress, mellan tidningen Arbete då, som är Socialdemokraternas tidning, och Sydsvenska Dagbladet, så den här tiden inte är oberoende liberal utan högerns tidning i Malmö. Och så finns det fler tidningar, men de här två som är de två huvudkontrahenterna, och här skriver man med braskande rubriker om vem som är fel, vems felet är till det här och så. Och det här leder till att från arbetarhåll så slutar man upp här kring något strejkande, och bara dagen efter den här nyheten om Wilhelm Jönssons död, når allmänheten, så blir det stora demonstrationer utanför fabriken. Det kommer hundratals och åter hundratals och tusentals människor med tiden här utanför fabriken för att demonstrera sitt missnöje mot strejkbryteriet och visa sitt stöd för de strejkande arbetarna. Och att kräva att Nils Persson ska komma ut så man kan skipa rättvisa. Och då får vi tänka oss att det här området här utanför fabriken är fullpackat med människor. Spårvagnarna som ni ser här kommer inte fram. Polisen är naturligtvis där och försöker hålla ordning och hindra folk från att bryta sig in i fabriken och sådär. Så det är ganska mycket människor här, och det är en ganska hetsk stämning, och det skanderas att strejkbrytarna ska lämna fabriken och Nils Persson ska komma ut och sådana saker. Och det här pågår en tid, och följer ett ganska givet mönster. På eftermiddagen samlas folk här, efter skolan är slut, efter arbetsdagen är slut, så samlas människor här för att demonstrera mot strejkbryteriet, och de blir allt fler och allt fler. Och sen så demonstrerar man fram till 11-12 på kvällen, och då går man hem. Så går man till jobbet nästa dag, och så fortsätter det här under en ganska lång tid. Tills polismästaren i Malmö säger att nej, så här kan vi inte ha det. Det här stör den allmänna ordningen. Vi måste ju se till att spårvagn och sånt kommer fram och så vidare. Så att nu måste vi sätta stopp på det här. Vilket gör att han beordrar polisen i Malmö att ingripa. Och skingra människorna här utanför fabriken, att sätta stopp för demonstrationerna. Och nu talar vi om tusentals människor som är samlade här, och polisen börjar agera för att skingra människorna med dragna sablar, ridande polis och poliser till fot och så vidare. Och så fort det inträffar så börjar människor här att sätta sig i motstånd mot polisens ingripande, och det blir handgemäng här. Ja, till saken hör också att många strejkbrytare bor ju på fabriken, men kontorspersonalen som inte är del av strejken, de bor inte på fabriken, och de måste ha poliseskort för att komma till från fabriken i arbetsdagens början och slut under de här dagarna. Och även de får utstå en hel del spott och spe och sådär. Polisen tycker att nu får det vara nog. Och då börjar Möllevångskravallerna. Det är polisens ingripande här för att skingra demonstranterna utanför fabriken som sätter igång det hela. Nyheten har också nått att man har obducerat den här Wilhelm Jönssons kropp, och läkaren kom fram till att man kan inte säga vad orsaken till hans död är. Och det framgår i tidningarna att Nils Persson då kommer att gå fri. Om ingen kan fastställa dödsorsaken så kan ju inte han fällas för dråp eller något liknande. Och han kommer att gå fri från den här misshandeln. Och då ökas demonstrationerna ytterligare. Och debatten mellan höger- och vänsterpressen i Malmö blir en hetskare. Men Möllevångskravallerna handlar om att arbetare från Malmö vill till fabriken för att demonstrera. Och polisen vill ha bort dem. Det är det handlar om. Och de pågår i 3 dagar. Och det är så att människor sluter upp kring fabriken då på eftermiddagen, och som man gjort då under många dagar nu. Polisen har avspärrningar, och när människor börjar samlas så ingriper man med dragna sablar och poliser till häst och fot som skingrar människorna, som sätter sig mot värn
och så vidare, handgripligheter. Och polisen kör ju bort människor från fabrikens närområde. Och Möllevångstorget blir ju den givna samlingspunkten för demonstranterna. Det är här man samlas, och här går man då till motangrepp mot polisen och försöker ta sig fram till fabriken för att demonstrera mot strejkbryteriet, och så fortsätter det. Och här finns det mängder av dramatiska skildringar i inte minst tidningen Arbetet, och poliser som misshandlar män, kvinnor och barn. Poliser som rider in i affärer med dragna sablar, och väldigt dramatiska skildringar här. Det är ganska få vad jag kunnat konstatera som faktiskt skadas allvarligt, men det är ju handgripligheter, och människor får ju sina sabelhugg och sådär. Poliser får stenar och betälj kastat på sig, och vi har en del skadade poliser och så också. Men det är dramatiskt, och framförallt så är det ju många, många människor. Någonstans mellan 7-8 tusen till en 12, 13, 14 tusen, beroende på vem man lyssnar till. Där tidningarna tenderar att höja siffrorna och polisen tenderar att hålla siffrorna lite lägre. Så. Någonstans där omkring, det är många tusen människor här som demonstrerar i alla fall. Här på Möllevången. Det är dramatiska dagar. Det händer några saker som sticker ut. Under den andra dagen av demonstrationen så är det en grupp här som bryter sig loss ifrån de övriga på torget. Och istället för att tåga mot fabriken så tågar man ner för Södra Förstadsgatan. Ner till Davidshallsbron där fabrikören på fabriken har sin bostad. Och försöker bryta sig in i hans bostad och ge sig på honom. Kommer poliser till Södra Förstadsgatan och gör polischock uppe Södra Förstadsgatan, och samtidigt som detta händer så är det så att Södra Förstadsgatan är den stora nöjesgatan i Malmö den här tiden. Det finns massor av biografer och sånt där, och det är en tid på kvällen då många föreställningen slutar, så det strömmar ut människor på gatan samtidigt som polisen är chockade. Det är tumultartade scener här, så det är dramatik och så. Och för att ta ett exempel här, Sydsvenska Dagbladet, Snällposten från den 24 november skriver om skandal senare i Möllevången igår. Polisen är chock på chock mot de skränande folkhoparna. Stenkastning och buteljkastning, skriver man på sin löpsedel. Och striderna förs ju då dels på gatan och dels också i tidningspressen. Bergsgatan blir också en nyckelstråk då, där Möllevångsgatan löper ut upp mot Möllevångstorget, där människor samlas för att tränga sig upp mot fabriken, och polisen agerar för att få bort dem. Det här att liksom dag för dag vi har samma mönster, det leder också fram till en del skämtteckningar. Här har vi en där polisen säger stopp till den unge mannen. Var ska du hän? Och pojken säger då, jag ska hem och dricka kaffe men jag kommer strax. Så att även i tumultet här så finns det någon typ av ordning. Nu är det så här att socialdemokrater i Malmö har en liten ambivalent inställning till det som händer. Själva arbetskonflikten och själva strejken är ju naturligtvis en del av den klasskamp som pågår, och någonting som man står bakom helt och fullt. Man har stött de strejkande på olika sätt, och tidningen Arbetet då har ju under hela tiden från att strejken börjar helt och hållet stått bakom de strejkandes sida. Och det är de som har skruvat upp det hela genom att skriva om Wilhelm Jönssons dödsfall och om obduktionen av hans kropp och pekat ut Nils Persson och hela tiden eldat på det hela och sagt att nu är det dags för klasskamp, nu ska alla ut på gatorna och nu ska vi se till att rättvisa skipas och sådär.
Samtidigt är det så att socialdemokratin på den nationella planen just den här tiden börjar att fundera på framtiden. Och Per Albin Hanssons folkhemstal kommer först 1928, men redan 1926 så har han hållit ett liknande tal med egentligen samma budskap, att vi bör sträva efter ett svenskt folkhem som bygger på samförstånd snarare än konflikter. Och från Stockholms sida så är det här inte någonting bra. Nu är Socialdemokraterna i Malmö kända för att vara mer radikala än man är i Stockholm. Och Stockholms Socialdemokraterna är ständigt lite oroliga för att man ska ta sig till Malmö faktiskt. Men även i Malmö så finns det väldigt delade åsikter kring det här. Framförallt när de här storskaliga våldsamheterna är grund på Möllevångstorg. För jag menar, visst, det är ju en del av klasskampen. Det är ju fortfarande så att det här är ett resultat av en arbetskonflikt med konfrontationer mellan strejkbrytare och strejkande. Och det är klart att de strejkande i ett socialdemokratiskt perspektiv har ju rätten på sin sida och sådär. Och nu är det ju också så att en strejkbrytare då har misshandlat en av strejkande så att han har dött. Och det är ju någonting man också måste hantera. Samtidigt så är man inte alls lika glad för att de här våldsamheterna har blivit så omfattande och demonstrationerna blir så omfattande. Och under de här dagarna nu som har pågått, de här tre dagarna av våldsamma konfrontationer på Möllevångstorget, så ändrar man inställning till det inträffade. Och det går ganska tydligt att följa, för jag har polisrapporterna, jag har också alla protokoll ifrån både de fackliga mötena och de politiska mötena i arbetarkommun och sådär. Det kan man följa hur den här skiftningen äger rum, och det är en ganska intensiv debatt inom socialdemokratin just de här dagarna kring hur man ska agera. Där en del säger att så här kan vi inte hålla på. Vi måste se till att det här slutar ögonen bums. Det här är inte alls bra för vår politiska image och sådär. Och nu ska vi liksom försöka skapa samförstånd och så här. Så att vi måste se till att det här slutar på en gång. Det finns en annan linje som säger att nej, men det här är ju en del av klasskampen. Men vi måste ju minsann... Vi kan ju inte bryta mot lagen, vi kan ju inte hålla på och slåss på gatorna. Vi måste gå till polisen och begära demonstrationstillstånd och sådana saker och få det hela mer ordnat. Och så finns det en tredje linjen då som säger att det här är klasskamp, det är nu som det ska hända, nu är det revolution på gatorna. De här tre olika perspektiven på vad som inträffar från socialdemokratins håll, de möts ju då i de här mötena och så vidare. Fackföreningen i Malmö, den fackliga centralorganisationen som organiserar alla fackföreningar i Malmö, de har ett möte den tredje dagen av våldsamheten. Så under tiden som man slåss på Möllevången med polisen så har man ett möte där man diskuterar detta. De här tre olika synerna på vad som inträffar och hur man ska hantera de stöt som blöts. Men det är helt klart att den fackliga ledningen och den politiska ledningen i Malmö, de står för att det här är fel. Vi kan inte ha så här stora demonstrationer. En sak att stödja strejkande arbetare som har slagit en strejkbrytare på käften och bli åtalad för det, det är en sak. Det gör vi gärna. Men vi kan inte ha så här stora våldsamheter. Det är inte bra för socialdemokraterna. Det är vi som sitter vid makten. Det är inte bra för vår image. Alls detta. Och nu ska vi sträcka ut handen till kapitalet snarare än ha revolution på gatorna, så att vi måste sätta stopp på detta. Och man lyckas få igenom på det här mötet då i den fackliga centralorganisationen att man borde gå och prata med polisen och se om man kan hitta någon sorts uppgörelse. Så man skickar ut en delegation, och polismästaren är inte lätt att hitta. Han finns ju ute på gatan och leder polisoperationerna, men de försöker ta sig fram genom människor som slåss med polisen. Och till slut så hittar man polismästaren i hans hem och sätter sig ner och pratar med honom, och tillsammans är man rörande överens om att det här är ju inte bra. Och det de här socialdemokratiska representanterna gör, det är att säga att nu ska vi få stoppa det hela. Vi lovar dig, polismästare Ingve Schaar, att vi ska få stoppa det hela. Och man skakar hand på detta och man skiljs åt. Och dagen efter så är det här löpsedeln på, eller första sidan på tidningen Arbetet. Representantskapet tagit ställning.
Polisens framfart kulminerade under torsdagskvällen. Batonger och sablar brukas i full raseri utan urskiljning. Trots allt bör dock polisen ikväll bli ensam på skådeplatsen. Och skriver man då, representantskapet vädjar till Malmö stads invånare. Polismässan utfäster sig att icke utkommendera ridande polis. Representantskapet förbinder sig att medverka till ordningens återställande. Och det man säger, känner i den här tidningsartikeln, är att ja, nu får det vara nog. Nu har vi visat vårt missnöje. Håll er hemma nu för 17. Och det gör folk. Så i och med den här uppropet i tidningen Arbetet så slutar Möllevångskrölerna. Det är polisen helt ensam på Möllevången den här kvällen. Och för socialdemokratin i Malmö så är det en styrkedemonstration. När man har satt stopp så blir det stopp. Men det är också ett chanstagande på många sätt. För hade folk fortsatt att bråka så hade man ju stått där och visat sig inte ha så stort inflytande som man då säger att man har. Men man får det hela sluta, och det är en styrkedemonstration, en seger för socialdemokratin i Malmö. Däremot så var det många inom rörelsen som tyckte att det här var ju klassförräderi. Och det var många som också gick ur fackföreningarna och lämnade Socialdemokraterna under kommande året i en protest mot det här. Den här uppgörelsen med polisen då. För mina själva grundfrågan var ju kvar, va? Strejken var inte över. Den hade pågått ett halvår, skulle pågå i 2 år till. Nils Persson skulle ju gå fri. Han kom sen att dömas för misshandel till 100 kronors böter, tror jag. Men han åtalas inte för att ha tagit livet av Nils Persson. Och allt det här lämnas ju då öppet att säga. Och själva de här kravallerna på Möllevången avslutas med, men själva konfliktfrågan i dess grund fortsätter ju så. Själva arbetskonflikten fortsätter. Här ser ni en bild på de strejkande arbetarna vid Nilsson-fabriken och deras familjer. Både män, kvinnor och barn på de här bilderna. Och det här är inför första maj-tåget 1927. Och då pågår ju den här arbetskonflikten för full fart. Och då står det ju på bort med klasslagarna, står det. Ner med strejkbryteriet, human ordningsmakt. De som får utstå mest kritik för det som inträffade är polisen. Och nu ska jag inte göra någon stor affär av detta, men om ni minns den skämtteckningen från början där man sa att socialdemokraterna i Malmö har bussat de socialdemokratiska poliserna på de socialdemokratiska arbetarna, så är det så att polisen den här tiden är ganska vänsterorienterad. Man har sina egna fackföreningar som sneglar åt socialdemokraterna och skulle gärna vilja bli en del av socialdemokratin. Och faktum är att polisföreningen Kamraten i Malmö ansluter sig till Socialdemokraterna. Jag har gjort det redan det sena 1910-talet. Så man är socialdemokratiska poliser i stan. Och man kan också gå in och titta på deras protokoll och så vidare. Och tittar man på det som jag har gjort så ser man att man har ständiga problem med hur man ska förhålla sig i sådana här arbetskonflikter och så vidare. För man betraktar sig själva som arbetare. Man betraktar sig själva som socialdemokrater. Men man har ju också en uppgift att ganska ofta skydda strejkbrytare och sådana saker som man gör nu här utanför Avenyns fabriker. Och det här skapar problem för de här polismännen då som är socialdemokrater. Vi har 2 stycken poliser som sitter i Malmö stadsfullmäktige den här tiden för Socialdemokraterna till exempel. Men de får utstå kritik. Och nu har vi en socialdemokrati här i Malmö som har stoppat det hela. Samtidigt så är konflikten inte löst. Man måste visa handlingskraft. Och det man gör det är att man helt enkelt sparkar ut polisen ur socialdemokratin. Som ett resultat. Man fick inte längre vara en del av det socialdemokratiska arbetet. Vilket i sin tur var problematiskt i och med att 2 stycken satt i Malmö stadsfullmäktige som socialdemokrater. Så de först utkastade i partiet och sen får de söka inträde igen, de här enskilda personerna. Men som kollektiv så fick polisen inte längre vara med. Här ser ni den där banderollen som ni såg på gården där innan. Här har ni de strejkande arbetarna till vänster
Ni har arbetsgivaren där till höger som drar åt svångremmen under strejken, och så har ni den där alien-aktiga figuren i mitten då som är strejkbrytaren. Och där i mitten har ni, ja, ni ser att han är professor. Han har ett väldigt stort huvud där. Han är den statliga politismannen. Det här är också den bandrollerna då från första majtåget 1927 som polisen beslagtar. Så här fick man alltså inte säga. Det man kan säga är så att det här storskaliga våldet var på Mullevången, det slutar nu då med att Socialdemokraterna sätter ner foten och säger att nu är det slut på det här. Men det här småskaliga våldet som har pågått under hela sommaren mellan strejkande arbetare och strejkbrytarna, det fortsätter oförminskat. Vi har gott med exempel från 1927-28 då, där vi har sådana här intermesson och slagsmål, och det är till och med så att man skjuter med revolver nere på ribban och sådana saker. Så att det här småskaliga våldet fortsätter, och det här småskaliga våldet är också accepterat av arbetarrörelsen och socialdemokratin vid den här tiden. Och då har jag kommit fram till slutet faktiskt, om detta med samförstånd i Sverige. Vad jag gjorde i den här boken jag skrev för ett par år sedan, det var att gå in och skriva fram berättelsen om den här strejken med Nilssons fabriker, om de här händelserna som ledde fram till det här storskaliga våldet, de här konfrontationerna, kravallerna på Mullevången. Och utifrån det försöka problematisera den här bilden vi har om samförstånd Sverige, svenskar som inte bråkar, kompromisserna Sverige, den svenska modellen. Och genom att då titta på 20-talet, just då själva tanken på folkhemmet håller på att växa fram inom socialdemokratin, så studerar jag då ganska ingående i de här protokollen och så vidare, hur man förhåller sig till konflikter, hur man förhåller sig till våld. Och det är en socialdemokrati som inte allt för länge sedan är ett revolutionärt parti. Och där man 1917 mycket väl hade kunnat ta en revolutionär väg. Och det fanns stark kraft inom partiet som talade om revolution och sådär. Så går man under 1920-talet i helt annan riktning mot den här samförståndstanken. Det var inte oomstritt inom socialdemokratin. Det fanns ganska många som tyckte det här var fel väg att gå. Och redan 1917 så bröts ju en stor del av socialdemokraterna ur partiet och bildade vänstergruppering och så vidare. Och det man kan säga är att man redan här kan se en tydlig gruppering inom socialdemokratin. Den politiska ledningen i Malmö, den fackliga ledningen i Malmö, står för samförstånd. Man har den tanken. Medans De allra flesta medlemmar är lite oförstående för detta. Alltså varför skulle vi försöka ha samförstånd med arbetsgivaren? Det ligger väl inte i vårt intresse. Så det finns en inre konflikt inom socialdemokratin i den här tiden som, kring våldet och så. Och konflikter och sådär. Och det som är intressant också det är att det här storskaliga våldet kan vi inte acceptera. Men det småskaliga våldet som pågår dagligdags på gatan mellan strejkande arbete och strejkbrytare, det finns inget tvivl om saken att man står bakom de strejkande arbetarna. Det finns gott om exempel på strejkande arbetare som åtalas för att ha våld för sig på strejkbrytare. De får alltid stöd och hjälp och i rättssaker och sånt där från partiet och så. Så det småskaliga våldet finns där. Icke desto mindre är det så att från 1928, då folkens talet hålls av Per Albin, och under hela 30-talet, framförallt då efter Ådalshändelserna 31, så blir folkhemstanken, det som sen kommer att bli den svenska modellen, en viktig grundbult i den socialdemokratiska politiken. Själva tanken med folkhemmet är att överbrygga klassklyftor rent politiskt. Det är en strategi för att få inte bara arbetarklassen utan också bönder och medelklass att rösta socialdemokratiskt. Och det är en väldigt framgångsrik strategi. Socialdemokraterna vinner ju valet 32. Kommer till en uppgörelse med bondeförbundet 33 och sitter vid makten sen ända fram till 1976. Man får första gången förlorar valet. Och under många av de här åren har man ju mer än 50% av röstandelarna i valet.
Och under detta maktinnehav så genomför man ju folkhemmet, man bygger den svenska välfärdsstaten och så vidare. Och hela detta omsluts ju av själva tanken på samförstånd över klassgränser. Och det är en del av det moderna politiska arvet vi har. Det, där är jag helt med Per Thorsson när han pratar om samförstånd Sverige, att så här är det ju. Men det finns också problem här, därför att bilden av samförstånd Sverige är så etablerat att allt som bryter mot detta ses som någonting apart, som inte är en del av den svenska moderna historien och politik och sådär. Och det är problematiskt, för att det räcker med att börja skrapa lite på ytan så ser vi att vi har gott om konflikter på 1940-talet, inte minst mellan nazister och antinazister, fascister och antifascister. På 50-talet och 60-talet så har vi ungdomsoroligheter, kravaller och oroligheter, och så har vi mods och så vidare och fram till idag. Så att vi har konflikter hela tiden, men hela tiden har det också sett som någonting som inte är liksom en del av det politiska Sverige. Och det handlar om att man konstruerar bilden av skötsamhet. Och det blir en viktig del av den svenska politiska kulturen. Men under ytan finns språkligheten hela tiden där. Tack så mycket.